Bebisen sover och har ingen aning om att hon är på ett party. Så liten hon är så har hon varit här många, många gånger förut, när hon växte i mammas mage. Vi är på Hera barnmorskor i Sollentuna sjukhus och nu ska ni få veta varför. Ja, idag så firar Hera barnmorskor AB sin 10-årsdag. Det är exakt på dagen då vi öppnade våra portar för Sollentunas kvinnor. Många hade förstås kommit till 10-årsjubileet och vi fortsatte att envisas med våra frågor. Jämför känslorna då och nu? Ja, då var det med en viss bävan faktiskt. Ingen av oss hade ju varit företagare tidigare. Även om landstinget hade erbjudit företagskurser så var det ju ändå på lite skakiga ben faktiskt. Vad var det som låg bakom själva tanken att nu gör vi det här? Ja, alltså vi var ju från början 8 väldigt erfarna barnmorskor som hade jobbat länge inom landstinget. Och landstinget är ju en stor organisation och det är svårt att märka som individ på gehör för sina tankar och idéer. Och det var det här som vi nappade på när avknoppningsvågen gick inom landstinget i slutet på 90-talet. Det var den första stora vågen det, va? Ja, det var det faktiskt. Då riktar vi kamera och mikrofon mot Heras verksamhetsansvariga. Vi har ju 3 stycken mödravårdscentraler i Sollentuna. Här har vi stora mottagning med 5 barnmorskor. Sen har vi i Rotebro en familjecentral som vi deltar i med 1 barnmorska, snart 2. Och så i Tureberg har vi också en familjecentral. Och familjecentraler, det blir kanske en av framtidens utvecklingsvägar på många sätt. Ja, det är ju det man tycker är väldigt bra. Att man har liksom samlat under samma tak då alla verksamheter. Både barnavård och socialtjänst och mödravård och öppna förskolan. Och kundtillströmningen då? Ni är ju beroende av nativiteten i Sollentuna. Absolut, absolut. Och där har vi ju sett en viss sänkning under själva krisåret då. Men det har hämtat upp sig, skulle jag vilja säga, sedan i våras. Det är inte så mycket ni kan påverka. Ni driver inga reklamkampanjer och skaffar flera barn. Nej, det gör vi faktiskt inte. Och man ska ju veta att en mödravård tar ju hand om de som inte vill ha barn också. Så att säga, mycket preventivmedelsrådgivning och samtal. Ja, jag är en bläckfisk. Jag är alltid allo här, höll jag på att säga. Så att jag, jo, delvis så har jag förstås kvalitetssäkringen som man tittar på och följer hur mammorna kommer och går och alla andra verksamheter. Vi har ju preventivmedel, vi har cellprovstagning och vi har kurser och sånt. Så att vi håller ju ungefär samma standard allihopa. Vi har riktlinjer som vi jobbar efter. Och så har ni underleverantörer, laboratorier. Ja. Det måste hållas ordning på. Ja, fast de håller nog rätt så bra ordning på sig. Idag är det ju så att man har mycket egen kontroll så att säga, på varje ställe som arbetar med vård och med olika leveranser till vården. Ja, framtidsplanerna? Framtidsplanerna, ja, det är ju naturligtvis att försöka tilltala så många gravida och kvinnor i Sollentuna som möjligt. Och det är ju inte bara kvinnor i Sollentuna som söker oss, utan man kommer ju också från innerstan, man arbetar här i närheten. Så att vi alla är välkomna inom Stockholms kommun och resten av landet också om man semestrar här. Grattis till Hera barnmorskor och då vet ni vart ni ska ta vägen om ni väntar barn. Eller behöver preventivmedelsrådgivning eller har andra frågor inom det här området. Adressen är Sollentuna sjukhus och hemsidan ser ut så här. Och så